Därmed så kör vi igång. Den första att tala ska kanske skildra det mest komplexa problemet som havet står inför. Övergödningsproblematiken. Jag tycker att vi ger Bo Gustafsson en varm applåd. Bo Gustafsson, Baltic Nest Institute, Stockholms universitet. Östersjöcentrum. Varsågod. Tack, Folke. Ers kungliga höghet, excellens ambassadör och mina damer och herrar. Det har varit en väldigt bra inledning här där inte minst Göran pekade på komplexiteten i de här frågeställningen. Och jag kommer att prata om en liten del i det här idag, förstås. Skulle vi prata och lösa alla problem och berätta dem för våra barn så skulle det bli mycket längre än 15 minuter. Göran nämnde också det ni kan se på bilderna här, att det har varit mycket alger i sommar. Jag hörde också från Finland att det hade varit 20 cm tjockt i vikarna. Och det där vill vi ju inte ha. Men idag ska jag prata lite bakgrund till övergödningen. Jag kommer att gå in på också övergödningens orsaker och en del av orsakerna, nämligen hur vi använder landskapet med jordbruk. Och där har vi gjort väldigt nyligen en analys över trenderna och vad som sker runt omkring i Östersjöländerna. Och det tänkte jag presentera och det kan leda till lite diskussion om framtiden. Om vi börjar med en historisk tillbakablick så ser ni i den här kurvan som växer fram så ser man ett exempel från Oders avrinningsområde nere i Polen hur utvecklingen av mängden kväve man har lagt på åken minus hur mycket man har tagit bort i skörd, hur det har utvecklat sig under drygt 100 år. Och man ser att på 1800-talet så var det till och med så, och början av 1900-talet så kom man ju, fick bättre tekniker och kunna öka skördarna, bättre grödor. Så då tog man faktiskt ut mer näring från åkern än vad man tillförde gödsel, vilket egentligen leder till en utarmning då. Men i början av 1900-talet så kom de nya kvävegödseln, som man kan konstgödsel med Haber-Bosch-processen som man kan syntetiskt tillverka kvävegödning. Och då började man lägga på mer och mer på åkrarna. Det blev avbrutet förstås av världskrigen, men efter andra världskriget så exploderade användningen av konstgödsel. Och i det här fallet så handlar det om Polen och vissa små delar av dåvarande Östtyskland. Och som vi vet var det stora politiska förändringar i slutet på 80-talet, början på 90-talet, som ledde till en ekonomisk kollaps av jordbruket. Och gödselanvändningen minskade dramatiskt snabbt. Men nu är det på väg uppåt igen. Om vi tittar på vad läckte ut ifrån den här floden Oder, som är den andra största källan för kväve till Östersjön. Floden med största tillförsel. Så ser man att det här tillförseln till Östersjön följer ungefär den här gödselkurvan. Och det är extra tydligt när det gäller gödsel på kväve. Fosfor är lite annorlunda eftersom man har haft stora utsläpp från avlopp dessutom. Vi kommer tillbaka till det. Men det här har ju lett till de här problemen med övergödning. Det här är inte bara från åder utan naturligtvis från alla andra avrinningsområden. En explosiv utveckling i utsläppen av övergödande ämnen under 50, 60, 70, 80-tal. Och sen började minska. Här är några exempel på, till vänster ser man hur man går från ett friskt blåstångssamhälle och så neråt blir det mer och mer av de här fintrådiga algerna och mindre biodiversitet. Och i mitten så har man sjögräs och ålgräs, ängar, friska. När i ett sämre tillstånd så får man syrebrist på de här bottnarna och allting dör, va?
Och sen ser vi utvecklingen från klart vatten till cyanobakterier till höger. Och det man har gjort är ju att man har satt ett mål för de här sakerna. Ett tydligt mål vart vi ska gå i framtiden. Och vi har också räknat ut hur mycket utsläpp kan vi ha till Östersjön för att nå det här målet. Men det här kommer ju att ta tid. Det här är en illustration om hur siktdjupet kommer att förbättras om man inför reduktioner så som vi rekommenderar i Helcoms rekommendationer. Och det tidsskalan som ni inte kan se, det går till 100 år på högersidan här. Så att vi uppnår kanske målet 20 år efter att reduktionen är på plats. Och sen fortsätter det ytterligare en förbättring till en riktigt bra Östersjön. Det tar kanske lång tid. Men de där barnen på som är med på filmen, de kommer ju att leva nästan hela den här tiden. Så det får vi komma ihåg. Att vi har förstört Östersjön i 100 år. Det kanske tar 100 år att återställa den. Men det är värt att vänta på. Tror jag. Nu ska vi komma in på orsaker. Alltså från när det gäller utsläpp från land så är det framförallt från antingen städer alltså och industrier, alltså avlopp, och eller vad vi kallar vetenskapligt diffusa källor, sånt som händer långt in i landet eller vid kusten i jordbruk och det som kommer ut med floder, alltså man kan, som är svårt att hänvisa till specifika källor. Och då är det framförallt jordbruk som är den antropogena delen av det. Det är ju så att de här avloppen, de är ju ganska lätta att fixa. Det kostar pengar, men det är en teknisk lösning. Sätta ett reningsverk på avloppsröret så är det i princip löst problemet. Men de diffusa källorna, det är mycket svårare att hantera. Så en metod att titta på det här är som vi har använt oss av, eller som många andra också använder sig av, är att titta på de olika flödena i avrinningsområdet och göra en budget för näring i avrinningsområdet på en rätt så stor skala. Så man tar hänsyn till hur mycket människor finns det i avrinningsområdet, vad käkar de för någonting, hur många djur finns det, vad äter djuren och hur mycket av foder till människor och djur produceras i närområdet. Hur mycket gödsel används till det och hur mycket konstgödsel. Och sen när det gäller kväve så har man ju också en atmosfärsdeposition av kväve. Och sen till slut så får man också titta på då, vad blir det här netto i import till avrinningsområdet av kväve och export, alltså i form av djurfoder, gödsel, matprodukter etc. Och nettot där, det relaterar väldigt väl till hur mycket som kommer ut i floden. Och det visar sig att ungefär 25% av det här nettotillförseln till ett avrinningsområde läcker ut till Östersjön sen. Om vi tittar lite snabbt på utvecklingen av de här olika komponenterna i den här budgeten så kan man se totalmängder av, i det första fallet, konstgödsel för ett antal länder. Om vi ser Polen är den översta kurvan. Tidsskalan är från 60 till 2011, de senaste 50 åren. Man ser den kraftiga ökningen efter andra världskriget, kollapsen 1989-90. Och sen en återhämtning efteråt. Vi ser nummer två i kvantitet här. Det är Danmark. Och sen nummer tre är Sverige i den här statistiken. Tyskland är inte med i den här. Så det här visar på något sätt vilka är de stora länderna när det gäller kväve i jordbruket i Sverige. Eller runt Östersjön. Och
Men där, man kan också se det per kvadratkilometer landyta för att ta hänsyn till lite grann storleken på länderna. Då ser vi tydligt att Danmark ligger överst här då istället och Polen ligger tvåa i den här kurvan. Men att Danmark har gått ner mycket kraftigt från början av 90-talet. Danmark var ju pionjärer på att ta itu med övergödningen. Så man hade miljöplaner liknande Baltic Sea Action Plan redan på slutet av 80, början på 90-talet regionalt. Alltså nästan 20 år före marina strategin och så började man ta itu med det här. Och det syns i kurvorna. Medan det som vi tycker är oroväckande nu är vad är det som sker i Polen? Polen har ju fortfarande ett relativt småskaligt jordbruk med relativt små jordar och så, men vi ser små gårdar, men vi ser att gödselanvändningen ökar. Nästa term i den här budgeten är hur mycket foder kommer till ett avningsområde. Här är tre kartor. Så här ser vi totala kvävetillförseln till olika avrinningsområden i Östersjön. Konstgödsel i mitten, alltså hur mycket extern gödsel tar man till avrinningsområdena. Men till höger har vi också hur mycket kväve i djurfoder importeras. Soja från Brasilien till exempel. Och då ser man att det finns verkligen hotspots på det här. Och stora kvantiteter importeras till exempel till Danmark, också Polen, vissa delar av Ryssland. Och det här kan man koppla till de här förändringarna i också ytterligare av termerna i den här budgeten. Vad käkar vi? Vad tar vi in till för mat? Va? Och här ser vi att vi ökar dramatiskt vår köttkonsumtion. I Sverige har vi ökat på ungefär 50% sedan 1990. Och i Danmark ser vi där är det 100% sedan 70-talet. Och det här påverkar de här storskaliga flödena av djurfoder, gödsel och så vidare. Och det här ser vi är väldigt viktigt för utvecklingen i framtiden för Östersjön. En annan väldigt tydlig förändring på senare år, det är odling av majs. Det är ett exempel på en annan omvandling i jordbruket där man odlar majs till dels foder men också kommer nu successivt också för biobränsle. Va? Och det är väl för tidigt att säga om det här är bra eller dåligt, men i alla fall så krävs det relativt mycket gödsel till majsodlingar. Det är ju själva poängen att det växer fort. Va? Och då kräver det mycket gödsel. Det behöver inte per automatik betyda att du övergödslar då. Men det är stora förändringar som vi behöver tänka på. Så tar vi och bakar ihop de här termerna då i den här budgeten och tittar på nettot. Då ser vi, om vi fokuserar på till att börja med de stora aktörerna, Danmark och Polen, så ser man nettot per kvadratkilometer av alla termerna. Då ser man att 1992 så låg Danmark på 12 000 här. Och Danmark sjunker i tiden, Polen går uppåt. Så när vi kommer till 2010 så har Danmark sjunkit med ungefär 5 000 ton. Polen går sakta uppåt per kvadratkilometer här. Och man kan göra exakt samma för fosfor. Och man ser ännu tydligare nedåtgående trender i de flesta länderna där också. Men en uppåtgående trend i Polen. Och det här är väldigt viktigt att gå in och försöka förstå vad är det som händer. Och kan vi göra något åt det här? Man kan också notera att för många länder som Sverige, Finland och så vidare använder man väldigt lite, det blir ett väldigt litet fosforöverskott i områdena.
områdena idag. Och det är ju att stora arealer så fosforgödslar man inte överhuvudtaget, va? Utan det är bara stallgödsel då, som läggs ut. Men kan vi kanske lära oss någonting från den här utvecklingen i Danmark, där man har fortfarande ett extremt intensivt jordbruk? Det är 30-talet miljoner grisar om året som produceras, och det är en standing population av gris som är lika stor som befolkningen. Och ändå klarar man alltså att ta hand nu om all den här stallgödseln på ett relativt effektivt sätt och ersätta konstgödsel med stallgödsel. Och överföra den här kunskapen och ha ett bra jordbruk. Så för att på något sätt måste vi ha kvar ett jordbruk också. Vi kan ju inte bara lägga ner alltihop. Så bara sammanfatta att det är snabba strukturella markanvändningsförändringar som sker just nu runt omkring i Östersjöområdet. Kanske framför allt då i de här relativt nya EU-medlemsländerna. Och gödselanvändningen har ökat kraftigt i till exempel Polen. Trenden fortgår i alla länder i princip i Europa att vi äter mer och mer kött, alltså behöver mer och mer djur. Och det är förändringar i växtodlingen mot kanske mer, eventuellt mot mer majs och biobränsle, snabbväxande arter. Risken som vi ser är att många av de här trenderna kommer kanske motverka våra försök att rädda Östersjön och minska övergödningen. Men det finns ju också som sagt positiva exempel, och det pågår väldigt mycket arbete också med olika tekniska lösningar och jordbrukspraktik och hur med gröngödsling, hur man plöjer, om man ska kalka och så vidare och så vidare. Men det är under utveckling. Men jag tänkte sluta där. Så. Tack. Övergödningsproblematiken är ju komplex, och det har berört en del av den, kan man säga. Visat på några trender som inte är alltför upplyftande, dessvärre. Vi äter mer kött, vi odlar mer majs, i gott syfte, ja. Men det påverkar havet. Vad är din bild av situationen när det gäller algblomning som vi har sett nu i sommar, inte minst? Ökar den eller minskar den? Alltså vi har ju haft en situation under de senaste 10 åren där vi har gått mot mer och mer syrebristproblem. Och då är den interna dynamiken sådan i Östersjön att vi får väldigt höga fosforkoncentrationer på vintern. Som när vädret är som det är i somras skapar stora algblomningar. Vi ligger, tror jag, alltså, nu har jag inte pratat om det här, men jag tror vi ligger relativt nära en brytpunkt där det kanske kan bli bättre. Vi ser tendenser mer lokalt, och jag tror att man kan ha lite tur eller otur rent ut sagt nu med den här storskaliga utvecklingen av syrebrist och så här, beroende på väder och vind helt enkelt. Ja, för då har jag haft tur. Där jag håller till, Roslagen på Vätö, där hade vi ingen algblomning alls. Men åkte vi ut på havet så var det storskalig algblomning. Jag var i Skåne och tittade ut över en grön soppa. Ja. Så det verkar vara väldigt, väldigt beroende på var man befinner sig och när. Ja, själva blomningar är ju... Det är inget som vi tycker är kul det där, för när vi håller på att modellera, för att de kan ju uppkomma lite här och var beroende på väder och vind som sagt. Men också storskaligt i Östersjön så kan det vara så att syrebristen kan bli lite lättare om man har tur med klimatet under en period.
Och då, det kanske kan få Östersjön att gå in i en bättre utveckling. För att det, trots allt har ju utsläppen minskat kraftigt de senaste 20 åren. Sådär. Mm. Men du talar också om eftersläpningen. Det kommer ta tid att vända den här jättelika tanken, om vi får använda det uttrycket. Det är en bra att stanna den och så vända den. Det kommer ta tid. Mm. Och förmodligen, om jag tolkar det rätt och du får säga nu om det här stämmer eller inte. Men förmodligen så får vi finna oss i ökade mängder med övergödning i havet framgent. Kanske inte värre än vad vi har nu. Det hoppas jag verkligen inte. Jag tror att det är lite bättre, så att säga. Men det är ju en del oroande trender som jag visar nu, liksom, som motverkar allt gott som ändå görs. Men vi ska ta fasta på det lilla positiva halmstrået som du ändå trots allt klamrade fast vid. Jag skulle dock innan vi kallar in panelen vilja möjligen kommentera några av de här kurvorna. Det såg ju ut som att Sverige ligger väldigt bra till. Det är ju, bovarna heter ju i dina grafer, heter ju Danmark och Polen. Vi kanske ska nyansera den bilden. Vilket land har den längsta kusten? Det är i Sverige. Vem har den största arealen av skog och skogsbruket? Och hur påverkar skogsbruket havet och övergödningen? Alltså det är ju lite omdebatterat det där med skogsbruket. Jag har väl fått uppfattningen om att det inte är någon jättestor faktor, skogsbruket. Mm. Vi ska se om vi kan men få det som finns nog fler som har andra synpunkter på det. Håller du dock med om att Sverige har en historisk skuld till havet? Vi har hållit på och förorenat det lika mycket. Ja, men det beror på hur du menar med historisk skuld. Ja visst, det har vi väl. Jag vet inte om vi har så mycket värre historisk skuld än något av de andra länderna runt Östersjön. Men med tanke på att vi är stor landareal, vi är inte så många människor, så vår historiska skuld per invånare är ingenting att skryta med. Polen å andra sidan borde ju fler människor än något annat land runt Östersjön, och det ska vi väl ta hänsyn till också. Jaja. Och när man åker till Polen och talar med polackerna som inte bor vid havet, ja, de bryr sig inte alls om Östersjön. De ser ju inte havet. Och någon har sagt att det bästa som kan hända, det är att Östersjön verkligen blommar igen. Även uppe där vi har våra sommarstugor, för då kommer vi reagera på allvar. Tack så länge. Kom och ställ det här i mitten. Och så kallar vi upp vår panel i den här första delen.